en artist på scenen. Ni vet om det, ni har läst om honom, ni har sett affischerna överallt. Vad heter han? Vad heter han? Vad heter han? Borgare, journalisten, nu är han här igen, skådespelaren. Vad heter han? Vad heter han? You feel all right? You feel all right? Well, I feel all right too. Well, I'm gonna give you 40 days to get back. Back home, he got a sense in
lova. Down, I can't stand it. Away, you're only feeling.
ses värmeri och som är inte när hon gick förbi. Thank you.
Så började jag såhär.